Lol. Vem aqui. Mano, aquela boca tá doceira, ó. É, gorinho, brother, né? Sem treino. Oceira? O Sora? Joga! Mandou! Como é, né? Hã? Não é, é a minha. Ai, você fecha? Ué. Não, não gosto. Dá caixa. Yay! Melissa tem que ler a humilda. Oi, Amile. Tu. Aí eu ri bastante. Não faz pena, né? Bene. Eu liguei lá o que foi. Eu liguei pro fã, então. Por que? Teu fã. Ai, ai, ai. Oh! E a meia do rapaz era ela pegar. Um duro de oito. De oito, não pegar. Ui! Ui! Ja, ja, alltid. Hej, hej pappa som är bakom mig. Du, hur ser det här ut? Jag ligger tvåa. Vad sa du? Jag ligger tvåa. Ja, okej, inte nu. Titta! Jag sa ju det. Kan hända att du kommer rätta någon gång då. Nu tänkte jag gå iväg. Ja. De andra är här också guld. Så att jag kanske inte vinner.
ofta jag förlorar mot en J. Jaha, okej. Okay. Så vi vann alldeles nyss för att du var guld och inte de andra? Var det så? Nej, men alltså de har ju... Var det så, frågar jag? Nej. Mm-hmm. De har ju... Hur kan du veta vad de är då? Man ser det. Hur kan du se det? Vi ska se. Ja. När jag kommer till mål. När du kommer sista mål? Håll tyst. Det leder ju. Visst, jag kommer sist. Bysch. Bra. Ser du? Här står det. Guld 2. När de kommer till mål. Guld 2, guld 2. Guld 3. Ja, guld 3. Så de borde väl ha mer alltså så här uppgraderingar. Fast det har de inte. De har bara mindre. Ligger först. Ligger först. Vi ligger fortfarande först. Kom igen då. Närmar de sig bakifrån, ser du? Nu kommer de. Jag bara gasar. Ofta behöver vi bara gasa. Visst, jag nog kan det där. Hej, mamma! Jag behöver inte använda handen. Så jag har den och hon är lite full. Varför då? Mm. Ja, men det är bara höger handen, ja. Nej! Jo, du, det gör jag, visst det. Då ser jag du sådär. Va? Nej, jag använder aldrig bromsen. Varför? Ja, varför ska jag göra det? För att du kanske åker upp på bakhjul och kanske stegrar lite. Varför? Får jag mer pengar då? Va? Va? Lite. Får jag lite mer pengar? Ja. Nej, men ofta. Hur mycket lite har du pumpat in sån här? Nej. Nu ligger du trea, Emil. Fyra, trea, tvåa. Kom igen nu, först. Sådär, ja. Men då älger jag vinner alltid, mamma. Säg till pappa om du vill att man ska förlora. Får pappa spela då? Nej, då får du spela. Ska jag spela? Ja. Mm. Ja, då förlorar du. Hörru du, nu är du där fingrarna med vänster handen. Då jag vinner, jag åker, jag är ny och kan hem tid. Och vinner.